Learn anything? Nej, det var därför jag hade dig med mig, trodde jag, för att du skulle lära dig någonting. Good thing you learned the runes, brother. Jag har för fan inte lärt mig några runes. Det är därför jag lyfter upp ditt huvud, för att du ska... Yes, please. Yes. Tackar. Good thing you learned the runes, brother. Thanks. Jag har inte lärt mig the runes, men han verkar tro att jag har gjort det, så jag går med det. Jag följer med. Jag bara följer med, ja.